boxkegrin som ni hittar på idag? Ja, Amelie skulle lära honom att borsta. Han har med sig egna riktborsten. Rotborsten? Nej, men en sopkvast kan han inte borsta med. Jag får ta rotborsten igen. Fel håll. Det här är rätt håll. Bra, Grinchen. Då går de över till hovkratsen. Nej, men en kofot kan man inte kratsa med. Så här gör man. Nej, inte peta på hästen. Ta upp foten och kratsa. Aha, nu är för skogen. Kolla, bra Grinchen. Då ska de borsta svansen. Nej, inte Amelie svår. Men du får inte stå bakom mig så jag måste stå på sidan ju. Nej, inte så. Nej. Amelie visar igen. Sidan och borsta. Kolla, bra Grinchen. Borsta och visitera hästen är något vi gör varje dag. Det är för att vi ska veta att hästen mår bra och är frisk.